Man brukar ju prata om att bästa sättet att förstå någon annan är att gå en mil i deras skor. Och det är ju precis det man ägnar sig åt live. Jag heter Susanne. Till vardags jobbar jag som forskare på Karolinska institutet. Man kan säga att jag är projektledare för projekt som syftar att lära sig mer om mekanismerna bakom olika autoimmuna sjukdomar. Jag har alltid varit väldigt intresserad av böcker och litteratur. Min pappa var en klassisk fantasy-nörd av sin tid som läste Sagan om ringen när den publicerades. Och han såg ju till att vi tidigt då fick, han läste högt för oss helt enkelt i de här böckerna när vi var små. Och det öppnade ju fantastiska världar. Men när jag då fick den här frågan av killarna i vår teatergrupp att Susanne, du har väl läst Sagan om ringen och spelat rollspel och vill du vara med på vår live som vi ska göra? Då tackade jag direkt. Ja, det här är som sagt en Amerika-koffert, även om den aldrig reste till Amerika. Men den är ärvd av min mormor, så det står här på insidan av locket Rut Wiklund från Härnösand 1922. Så jag tänkte att den kunde få vara ganska bra ställe att ha alla mina medeltidsgrejer. Jag ska bara lyfta fram lite. Så här i efterhand så är man ju lite glad att inte våra föräldrar förstod hur dåligt förberedda vi var. Jag var ju bara 15 år då när jag åkte på min första live i maj 1989. Jag minns att jag hade packat en filt och ett överkast. Det var vad jag hade att sova med. Vi kommer ut där i skogen. Det är ganska kallt och mörkt för det är redan kväll och det har regnat hela dagen. Vi lyckades ju gå en bit i skogen, slå upp vindskyddet och så sov vi under den där då första natten och frös ju såklart nästan ihjäl för att det var ju, vi hade ju inga liggunderlag, inga ordentliga sovsäckar. Absolut ingenting som man normalt skulle ha. Men sen så var ju själva lajvandet när vi väl kom igång med det helt fantastiskt. Så vi var ju rörande överens om när vi åkte hem därifrån att det här, det måste vi fortsätta med. Och här till exempel en riktig raritet. Vi åkte Finlandsbåt och hade hyrt en konferenslokal där och så spelade vi den här föreningen då som åkte på och hade sitt årsmöte och där alla fick prata om sin forskning. Föreningen Visionära vetenskapsmäns årliga kongress 96. En väldigt häftig upplevelse jag hade för kanske 15 år sedan var när vi spelade Hamlet och jag spelade Gertrud, alltså drottningen, Hamlets mamma. I Shakespeare-dramat så är det här verkligen ett far- och son-drama. Men när vi lajvade det här så var det verkligen tydligt ett mor- och son-drama. För jag hade en väldigt bra interaktion med han som spelade Hamlet. På live så är ju alla huvudroller i sin egen live brukar man säga. Och alla roller spelas ju 24 timmar om dygnet hela tiden. Så att det går liksom inte att vara en biroll när man lajvar. Utan Gertrud var ju lika mycket en riktig person som Claudius. Det här är en traditionell svensk säckpipa i en modell som har funnits i Västerdalarna. Jag ska spela en låt som är riktigt gammal folkmusiklåt som heter Långdans från Sollerö. Jag använder väldigt ofta musik som ett medel för mitt liveande. Det bästa som finns är att uppträda med musik på live, därför att folk är så oerhört mottagliga. Ett av mina absoluta bästa musikaliska uppträdanden jag har gjort var på just den här liven 1942. När jag lyckades få alla de tyska nazisterna att börja gråta. Det är lite olika vad jag sökte då och vad jag söker nu. Det är ju helt klart en form av eskapism, att man försöker uppleva någonting annat än det som finns i min egen vardag. En viktig del av livandet kan ju vara att man prövar att spela en annan roll, men helt enkelt pröva på att vara en annan person. Sen vill man ju också uppleva känslor, känsloutlevelser som man kanske inte har så mycket av i sitt vanliga liv. Många som inte, som har kanske väldigt svårt att gråta som sin egen person upplever ofta som väldigt befriande att bli ledsen över någonting och gråta på live. Uppleva känslor i vanliga livet kan ju ofta vara ganska skambelagt. Att bli arg till exempel är ofta, särskilt om man är kvinna, väldigt tabubelagt i vårt samhälle. Då uppfattas man som en bitch eller liksom någon, ja, det är väldigt negativt oftast. Live är ju liksom en safe space där man kan få leva ut såna här saker. Och man brukar lite skämtsamt säga att crying in a corner är liksom målet. Och
Jag har väldigt lätt för att börja gråta på live när jag blir känslomässigt överväldigad av olika saker. Och det är ofta väldigt mäktiga upplevelser när man helt låter sig översvämmas av det här. Man lär sig någonting om sig själv eller man lär sig någonting om världen vi lever i. Och det där bär man ju alltid med sig. Jag har blivit en otroligt mycket rikare människa genom mitt liveband. Och det här låter ju som en klyscha, men det är verkligen... Jag har både utforskat olika förmågor, jag har lärt mig rent konkreta saker. Jag håller på med musik eller dans eller hantverk som har med olika tidsepoker att göra. Jag har lärt mig om hur det är att vara utsatt för liksom väldigt jobbiga situationer. Man brukar ju prata om att bästa sättet att förstå någon annan är att gå en mil i deras skor. Och det är precis det man ägnar sig åt live. Thank you.